Här är kvarlevorna, skelettet av en man som levde för 4500 år sedan. Han bodde i en by i närheten av den gula floden Huanghe i Kina. Men vem var han egentligen och hur var han som människa? Vad kan han ha hetat? Hade han familj? Vad arbetade han med? Ja, ingenting av det känner vi till idag. Det finns ingenting nedskrivet om den här mannen. Det fanns inget skriftspråk när han levde. Men om vi ändå tittar till graven och gravföremålen runt omkring honom så kan de ändå berätta en hel del om honom. Ja, faktum är att de kan berätta en hel del om människans förflutna och en av världshistoriens mest revolutionerande händelser. Undersökningar av den här mannens skelett har visat att det var just en man, att han blev lite mer än 160 cm lång och att han blev mellan 40 och 50 år gammal. Och han levde ovanligt länge. Ofta blev man mellan 20 och 30 år gammal under den här tiden. Det vi också kan se här, det är att den här mannen troligen hade svårt att gå mot slutet av sitt liv. Tittar vi lite närmare så ser vi att ett par av ryggkotorna har vuxit samman. Leder och knän är också slitna. Och tittar man extra på tänderna så ser man vad den här mannen åt. Framförallt torkat kött och hirs. Malstenarna och yxorna här i mannens grav, de berättar att han levde under det som kallas för stenåldern. Det här visar att människan har slutat att vara vandrare, samlare och jägare och istället har man blivit jordbrukare, bönder och bosatt sig permanent på en speciell plats. I det här fallet var det floden som gav god odlingsjord och skapade goda förutsättningar för ett livskraftigt jordbruk. Och den här revolutionerande händelsen i människans historia, den kallas för den neolitiska revolutionen. Och den inträffade på olika platser världen över för ungefär mellan 15 000 till 5 000 år sedan. I de tidiga flodkulturerna så var det jorden och floden som gav mat och vatten. Mat och vatten som de tidiga jordbrukarna nu behövde förvara och bunkra upp i krukor. Här i utställningen finns det många krukor. Den äldsta ligger där nere. Den är över 7000 år gammal. Krukorna skapades av skickliga hantverkare som formade leran, brände krukorna i ugnar under jorden och målade dem med speciella mönster. Och när vi tittar på de här mönstren idag så frågar vi oss vad de betyder. Ser vi vindar och vågor? Ser vi ögon, händer, grodor, fåglar? Vi vet inte. Krukorna fick mannen som gravgåvor av sina släktingar. De skulle han ha med sig till andra sidan, till efterlivet, dödsriket. Jordbruket och det permanenta boendet hade förändrat livet för människorna och inneburit mat, hus och byar, specialiserade arbetsuppgifter, verktyg, kläder, konst och hantverk. Grunden för framtiden hade lagts. Allt har en historia.